Godstågens infart på I-gruppen regleras genom fasta signaler som tåginsläpparen och rangerledaren har hand om. Rangerledaren har först förvissat sig om att det är klart för tåget och nu ställer han dvärgsignalen till kör. Det ankommande fjärrgodståget rullar in på ett spår in. Och så stoppas det av rangerledaren. I slutet av tåget sätter bromsaren till flera skruvbromsar. Tåget måste stå absolut stilla även sedan tryckluftbromsen lossats. Skruvbromsarna ska vidare också hålla emot då buffertarna trycks ihop. Just det som sker nu. Loket backar, vagnarnas buffertkedrar trycks ihop. Då tåget sedan ska sättas i rörelse för att upplösas, lossas skruvbromsarna, buffertkedrarna utvidgas och vagnarna skjuts ifrån varandra och börjar rulla. Skruvbromsarna tillsätts också i främre änden av tåget så att det står alldeles stilla även sedan loket frånkopplats. Den som ska koppla från loket förvisar sig om att tåget är fastbromsat genom att signalera klart till rangerledaren som svarar med samma signal om allt i sin ordning. Då först frånkopplas loket. Det bortväxlas och passerar lokpassagespåret och går till lokstallet. Nu ska upplösningen av tåget börja. Men först måste en noggrann vagnavsynning ske. En vagnavsynare går på vardera sidan av tåget och undersöker om någon vagn har skador eller andra brister som skulle kunna äventyra trafiksäkerheten. Det är särskilt viktigt att det inte finns några skador på vagnarnas underreden, koppel, buffertar, fjädrar, hjul och hjulringar. Och så måste naturligtvis bromsarna vara i fullgott skick. Samtidigt som man gör den undersökningen granskar vagnavsynaren också smörjningstabellerna på vagnarnas långbalkar. Bromssystemet töms med lossningsventilerna. Därvid kontrolleras också slaglängden. Om den inte håller sig inom föreskrivna gränser ska den justeras. Innan det är gjort får vagnen inte användas som bromsvagn i avgående tåg. Lossningsventilerna måste sedan stängas så att det inte kommer smuts i systemet. Den här vagnen är tydligen skadad. Ja, mycket riktigt. Skadan utmärks och skadans art antecknas i en liggare som kallas vagnskadeboken. Därefter adresseras vagnen till reparationsspåret. Samtidigt med att vagnavsynningen pågår, losskopplas tåget. När slangkopplingarna tagits isär hänger vi upp dem på sina hållare så att sand och grus inte ska komma in i ledningar och regleringsventiler. Losskopplingen sker för att skruvkopplet vid isärväxlingen snabbt ska kunna lyftas av med koppelavläggaren. Nu är vagnavsynningen klar. Vagnavsynaren signalerar klart till rangerledaren. Samma sak tillbaka från rangerledaren betyder uppfattat. Och så ska växlingsarbetet börja. Rangerledaren ser till att skyddsspårväxlarna ligger i avvisande läge så att vagnar som råkat komma i drift leds in på skyddsspåren. Vidare att bromsledar hinderfritt är utlagda över nedre änden av varje spår till vilket vagnarna ska växlas och slutligen att två bromsskor utplacerade i övre änden av varje spår med 50-100 meters mellanrum och att avståndet mellan andra skon och de vagnar som står på spåret är tillräckligt stort. Nu är den saken klar. Ofärgat ljus visas vid skenbromsen. Om växlingen måste avbrytas visas rött sken. Grönt sken betyder att växlingshastigheten måste minskas. Personalen varskos av rangerledaren med signalen släppningen påbörjas. Vagnarna ska börja rulla. Bromsarna lossas i nedre änden av tåget. Buffertkedrarna som stått hoptryckta utvidgar sig och sätter igång vagnsätet. Bromsaren i övre änden av vagnsätet lossar eller sätter till skruvbromsar allt efter behov så att tåget håller sig i lagom fart för släppningen. Och nu rullar tåget sakta iväg mot R-gruppen.
Bredvid går rangerledaren med uppbromsningsspak och hans biträde med en koppelavläggare i handen. I R-gruppen har varje spår sin på förhand fastställda uppgift. Den bestäms för varje tidtabellsperiod, varvid man tar hänsyn till godstransportföreskrifternas bestämmelser om tågens transportuppgifter och sammansättning och kraven på att vagnarna sprids så snabbt som möjligt till de olika spåren. Den här teckningen visar hur uppgifterna fördelats på riktningsgruppens 26 olika spår under en viss tidtabellsperiod. Det så kallade nollspåret får ta hand om de vagnar som behöver reparation och översyn. Spår nummer 1 är reserverat för obeordrade tomvagnar. Spår nummer 2 till och med 24 får ta emot alla de vagnar som är destinerade till olika nära eller fjärran liggande bangårdar. Från Sävenäs och Partille i väster till Tomteboda och Älvsjö i öster. Från Malmö och Hässleholm i söder till Krylbo och Ånge i norr. Spår nummer 25 och 26 slutligen är avsedda för de vagnar som bara ska den korta vägen till Hallsbergs övriga bangårdar. På vänstra bufferten på varje vagn skriver man med krita en anvisning till växelläggarna. Det är numret på det spår dit vagnen ska ledas. Rangerledaren ropar ut spårnumret på första släppet till broväxelläggaren, som en megafon repeterade till de andra växelläggarna. En vagn kopplas av. Upplåsningsspaken sätts framför ett av hjulen. Kopplet slakas och lyfts. Vagnen är fri och rullar undan. På vänstra bakre bufferten skriver man med krita till vilket spår nästa släpp ska gå. Om en vagn kommer med lasten förskjuten får den inte släppas till rangerspåren. Den förs istället till ett särskilt spår, det så kallade nollspåret, dit också andra vagnar som inte anses löpdugliga rangeras för omlastning och reparation. Personvagnar, gasvagnar, vagnar lastade med levande djur och sådana vagnar vars konstruktion och last kräver särskilt försiktig behandling måste stoppas med skruvbroms eller bromsspak. Då sådana vagnar ska bromsas tillkallas bromsare från R-gruppen genom signal med siren. Den tillkallade bromsaren sätter till behövligt antal skruvbromsar innan vagnarna släpps iväg och kontrollerar bromsverkan. Under färden regleras sedan hastigheten genom en eller flera bromsar. Så kallade storsläpp, det vill säga mer än tre tomma eller mer än två lastade vagnar, bromsas också alltid på det sättet. Så sådana vagnar som har tryckluftbroms men inte skruvbroms måste bromsas, monterar man en lös bromsapparat med vilken bromsblocken kan pressas mot hjulen. Vagnar som inte har någon broms alls bromsas med spak. Första växelläggaren har fyra växlar att sköta. Han ser till att vagnarna leds till högra, mellersta eller vänstra spåret eller också till nollspåret. Det är dit felaktiga vagnar får ta vägen. Genom att växlarna ligger väl samlade alldeles nedanför stupet kan släppen snabbt spridas åt olika håll. Men det är inte bra om de sätter iväg för snabbt. Vagnarna får naturligtvis inte ha allt för hög fart då de rullar in i riktningsgruppen eller harfan som den kallas i dagligt tal. Det är här skenbromsaren har sin uppgift. Fyra skenbromsar ligger 100 meter nedanför stupet.